Glimt Värmland presenteras i samarbete med Värmlandsdata. Ser det här? Ja, verkligen. Jätteroligt. Det måste vara någon slags rekord. Det kan inte bli bättre väder och ja, bättre uppslutning. Och du som gillar motorcyklar och så är också då, du har hållit på länge, berätta lite vad, när du tänker på motorcyklar. Ja, jag har hållit på med motorcykelförsäljning i alla dess former sedan 2005. Och det har ju varit en, ja, allt jag har gjort i mitt vuxna arbetsliv egentligen. Ja, hur har det förändrats då? Ja, men det kom ju olika trender. När man började så var det mycket custom. Det var det som var det stora flugan då. Idag ser vi att det är mycket äventyrscyklar. Och, ja, men kunderna liksom, man följer trenderna liksom, och det är kul att se. Cyklarna har ju förändrats och blivit mycket säkrare och bättre också på många sätt. En annan som inte är riktigt i branschen, så har ju sett det tar de här som gick som skott liksom, som såg ut som riktiga road racing-cyklar. Men det var ju viss tid där. Ja, det var ju också mycket stor popularitet i slutet 90-talet. Men idag har ju försäkringarna på de cyklarna dödat den försäljningen i stort sett. Så idag vi har ju motorcyklar som har flera hundra hästar som vi säljs i butik idag också. Men så fort det kommer de här missilformen på dem, då kostar de för mycket att försäkra. Så att de är mer eller mindre borta ur försäljningen nu. När det kommer in en kund, vad tittar han efter för någon typ av cykel då? Ja, det är väldigt olika, men första hojsköparen som ska ta nytt körkort tittar ju mycket på kanske 600-klassen, upprätt körställning, sprithoj. Ska vara lättkörd, ska vara någorlunda vet jag att försäkra och allt sånt där. Sen, ja, vi säljer ju väldigt brett idag liksom. Det går ju väldigt mycket äventyrscyklar. Tiger 1200, KTM 1290, den typen av motorcyklar. Och så har vi haft den här skiten något år där, så att motorcyklar har ju varit ett alternativ. Ja, men verkligen. Det är ju något man har kunnat göra utan att liksom ha dåligt samvete för gentemot sina medmänniskor. Och det har vi ju sett, intresset har ju ökat enormt. Så vi har ju inte lidit under pandemin, utan vi har ju sålt mer än vad vi brukar göra nästan. Och gatan är full där ute? Ja, det är fantastiskt. Ja, du som gillar motorcyklar också, känner att det finns ett sånt intresse? Ja, det båda har gått för framtiden, det kan man säga. Berätta om den här motorcykeln. Ja, den är M1800, han har 1800 kubik, 125 hästar, det är ett monster egentligen. Den är mycket pulver, onödigt mycket pulver. Hur kör du med den? För mycket och för hårt. Vad är historien på den här? Ja, grejen var så här. Jag köpte den faktiskt för att jag skulle ut och övningsköra med min systerson. Så jag skulle ha något att köra på. Jag hade haft uppehåll på motorcykel ett antal år. Jag har haft ända sedan jag var 15 annars tidigare. Så att. Men diverse olika hojar. Så det har varit en hel del. Men det här med motorcyklar kommer tillbaka hela tiden? Ja, den här kommer jag nog inte att sälja. Den här kommer nog åka. Ja, det är möjligtvis som jag fysiskt inte skulle orka åka på den och mer, om man säger så. Men den är väldigt speciell där. Berätta lite grann om den här sidovagnen. Ja, sidovagnen sätter jag bara lasten i. Hur länge har du haft den här då? Är det 5 år då? 5 år har jag haft den. Goldwing, det är ju känt. Ja, jag körde Harley förut från början. Det fanns ingen Harley med sidovagn. Jag var tvungen att ha stödhjul när jag var så gammal. Och du då? Du sitter med i sidovagnen? Ja, behöver inte göra så mycket. Mycket bättre än att sitta där bakpå. Du har suttit här då? Är det från Kristianhamn också? Eller? Ja, ja, eller från Lundsberg. Du är aldrig orolig? Nej, nej. En av klagbarn lite stickningar med sig. Det är han som klagar, inte jag. Kristinehamn är jag ifrån, men vi utgår ifrån Skövde med på P4 där nere. Så vi är trafikare. Så vi är här idag och åkt med runt ifrån. Vi startade i Axvall i morse i vårt förråd.
åkt runt och hit upp och så. Berätta er roll i det här. Åker ni motorcykel åt militären eller vad gör ni? Ja, hemvärnet är vi med i då och vi har något som heter trafikpluton. Det är, vi håller bara på med trafik och flytta förband och dirigera trafik och sånt där. Så det är våran roll. Har du varit med länge eller? Ja, 97 så startade vi tror jag där. Så det ja, jag har varit med ett par år nu. Och ni har ett gäng här en helg långfredag i natt? Ja, det har varit ett par mil redan så det är bra. Ni gillar hemvärlden och så gillar ni motorcyklar? Ja, älskar motorcyklar. Berätta om den här cykeln du har. Ja, det är en år 2850 GS BMW. Vagnen är bara 4 år gammal. Kommer ifrån Holland. Och den holländare som har byggt ihop den. Du har satt hit den här sidovagnen i efterhand? Ja, just det. Så den har suttit på ungefär i... Ganska exakt blir det nog 5 år. Vem sitter i, när du är ute och kör? Har du någon som sitter där? Nej, ingen som törs. Är det otäckt att sitta bredvid dig när du kör? Det, jag tror det. Jag har aldrig suttit i en sidovagn. Men jo, jag hade brorsan med en gång. Han kör ju också motorcykel och han tyckte det var skönt. Men övriga familjen liksom... Jag har ju barn och barnbarna vill ju, men de är för små än. Ja. Men frugan törs inte. Där kommer... Hoppas det, för att det är roligt att någon med. Jag kör en Honda Africa Twin, äldre modell, men duger alldeles yppligt för mig. Och hur har du kommit in på motorcyklar? Vi har alltid, eller min man och dotter har kört enduro. Så att jag har funnits motorcyklar i familjen och så tog mannen MC-kort. Och då tänkte jag att då var det kul om vi kunde göra det tillsammans. Så tog ett i förra sommaren. Men det är mycket tjejer också som kör motorcykel, även om det är mer killar. Ja, men det är rätt mycket tjejer. Absolut. Varför ska en åka motorcykel för? Alltså, det är en grym känsla. Det är gött. Frihetskänsla? Absolut. Världsklass? Ja, snudd på. Har du kört länge? Sen jag var 16. Hur länge har du kört den här? Den här har jag haft sedan 2019. Köpte jag den. Men du har kört olika modeller och olika typer? Och... Ja, det stämmer. Så det här blir en mer adventure-hoj nu då. När man har blivit lite äldre så sitter man lite bekvämare på de här än tidigare. Det har varit mer sport-hoj. Men även off-road och lite olika hojar sedan tidigare. Är det fler som gör så när du blir lite äldre att vi sitter bekvämare? Ja, det tror jag. Det är som hemma framför tv lite. Ja, men det är så. Man sitter bättre på de här adventure-hojarna. Och det var ingen dålig bågrad, det är skön färg också. Tackar. Det gula är bäst. Berätta lite om den. Ja, det är en Harley Davidson 2011. Jag hade en precis likadan som jag körde väldigt långt med. Jag var ute och provade lite andra, men den där var godast. Den blev en likadan igen. Har du skruvat mycket i dem också? Nej, jag skruvade aldrig. Jag har en kompis nere i Jönköping som tyckte det var så roligt. Jag har haft ett problem med den förra nummerskylten. Skakade loss i Ukraina var vi åkte. Så han fick ta fram sina verktyg och laga min HD. Men du har hållit på länge med motorcykel och länge? Ja. Den här omgången är 20 år. Gott att det är som det är nu också, så att ni samlas så här. Härligt. Och får se lite andra cyklar också. Ja! Det är det du vill. Ja, gänget är ju kul att träffa igen. Se cyklar, men se folk. Den här motorcykeln, berätta om den. Jag inköpt 2018. Tog körkortet 2019. Krockade med hojen 2019. Sen så har vi ju reparerat, byggt om, byggt till med kåpa och ljud och hela köret. Du börjar rätt sent med motorcykel? Ja. Det har ju varit en dröm ända sedan jag var liten med motorcykel, men aldrig blev av för hans nu. Men nu är du biten? Ja, nu kan jag inte lämna detta. Har du kört varvet också här? Ja, kommer från Filipstad nu. Det var mycket cyklar på vägen? Oja. Svårt att säga hur många, men första gatan var helt full. Uppe i Kristinehamn. Så det var rätt många. Nu är det igång. Oja. Värmen är här om. Bra väder, bra sol. Dåligt med vind, där gillar vi. Berätta om den här cykeln. Ja, den här köpte jag för en 10-11 år sedan. Och har gjort i ordning den där lite grann. Den var väl en delvis renoverad då. Men
Jag har gjort i ordningen så att han är körbar och i ordning. Han har vunnit lite priser med också. Det är första årsmodellen av Thunderbird. Kom ut 1950. Mm. Och det är första 650-motorn då. Som kom ut det året. Och det är bara ratten där då från 500. För den amerikanska marknaden från början då, egentligen då. Du pratar om någon gammal klassisk skådespelare som ja, har kört. Den där motorcykeln förekom ju, jag tror det var 1952 eller 53 i filmen med Marlon Brando, The Wild One. Och då åker han på en 1950 Thunderbird. Och det är nämligen så att den färgen som är på heter Thunder Blue. Och den fanns på den första årsmodellen. Det här är originalfärg? Det är original, inte den lackad, men det är rätt kulör om man så säger. Då. Så att det är den mörkblå, sen blir de ljusblåa. Efter det då. Fin cykel. Ja. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Värmlandsdata.